Under tisdagskvällen gick Grammisgalan av stapeln i konserthuset i Stockholm och priserna duggade lika tätt som kändisarna. Årets pop gick till Lale som var med på Skype från USA där hon numera vistas. Och årets artist, det blev 19-åriga Sara Larsson. Väldigt skönt. Alltså, jag kommer festa ikväll. Det kan jag bara tala om. Och sen känns det väldigt skönt att inte ha suttit liksom där i 2 timmar eller 3. Och inte ha fått någon. Eller det känns så här, Tror du det här var det väntat? Vad kände du när de ropade upp ditt namn? Alltså jag vet inte. Jag kände så här, Så kände jag. Det var ingen så här superchock. Men jag kände bara så här, ja, vad skönt. Och bara, yes. Bandet Kent gjorde sin sista konsert i december förra året men fick nu pris för sitt album Då som nu för alltid. Hur känns det nu när allting är över med Kent? Det känns jättebra. Nu har man landat i det. Det känns fantastiskt faktiskt. Vi jobbade ju på det. Vi hade ju egen terapi ganska länge, i några år innan. Faktiskt, så vi har haft tid att smälta det kan man säga. Så det känns väldigt bra. Och det var inte det enda. Bandet fick även årets rock och till det stående ovationer. Ni fick stående ovationer till det här priset. Hur kändes det? Kändes det som ett avslut på något vis? Ja, men det gjorde det. Det kändes som att de kanske uppskattade det vi har gjort genom åren. Så att det kändes väldigt... Är ni berörda? Ja, det är klart. Ja, men det är klart. Det blev en känslostorm när årets folkmusik singer-songwriter gick till Freddy Wadling som gick bort förra året. Amanda Werne och Sebastian Öberg tog emot priset. Det är speciellt att ta emot ett pris från Freddy som inte är med oss längre. Så att det är ju liksom, det var klart det känns bra, men det är ju väldigt speciell känsla att komma upp så här. Var det känslosamt? Ja, det blir, jag trodde inte det. Jag har ju vant mig vid det hela. Nu det är ju liksom ett halvår sedan, minst. Men det blev faktiskt det, det trodde jag inte.